här bilderna som vi har sett nu när Sven Djurberg är ute och springer, det var från, ja, jag tror det är nästan snart ett och ett halvt, två år sedan vi var hälsa på det sist här. Ja, det stämmer. Och vi tänkte vi skulle höra lite nu då, se 96, det vet vi är ett bra år för dig. Ja, det är ett bra år. Ja. Ja. Det är det bästa året i 70-årsklassen där. Ja. I placeringen. Hur gammal är du nu? Jag blir 72 nu. Ja. I år. Och riktigt still going strong. Ja. Har det blivit några segrar under 96? Ja, det har blivit 9 segrar. Jaha. Ja, i 70-årsklassen alltså. Ja. Och sen har jag blivit etta i 55-årsklassen på en tävling. Jaha. Och det är mycket yngre det. Ja, det blir ju... Hur många brukar det vara som är med i 70-årsklassen? Ja, det brukar vara upp till 25-30. Ja, det finns mycket stålmän. Ja. Ja. Men att rå på dig, det är tydligen lite svårt för den del stora tävlingar du har varit med i. Ja, vad är den finaste segern? Ja, den finaste segern skulle jag ha varit SM igen. Jag låg ju tvåa då, va? Mm. Jag fick den i krampen. Mm. När det var en kilometer kvar. Men då har jag nog fått medalj då. Ja. Men sen har jag gjort andra fina lopp också. Silvesterloppet sist nu. Det gick ju bra. På nyår då? Ja. Det ser jag här, du har tröjan på Göteborg. Ja, det har jag. Vann du där också? Ja, just det, jag vann det. 9 segrar du har då. Mm. Hur ofta, många gånger har du tävlat? Har du räknat ut det under 96? Ja, det är väl en 15... Eller 15 lopp. Ja, så men det är drygt en gång i månaden. Ja, jag har lagt ut 20 000 i sommar på löpa. Ja. Och det är på resor och inkvartering. Ja, just det. För du är oftast, vi pratade om det sist, att det är mycket i södra och i, ja, en bit bort. Det är inte direkt på hemmaplan det hela. Nej, det är inte. Nej. Ja, det är Kristinehamnarna här, jag tycker det att jag ska springa det här hårsprånget. Det är lite snett för det. Det varenda gång där kommer så att det kommer upp alltså, där i Pomme. Ja. Ja. Men det har du aldrig sprungit här? Nej, det är för att det inte är klassindelat, va? Nej, det är ju helt öppet. Ja, man kan ju springa för det, det är ju ingen värde. Hur blir det i år? Ja, det... Det får väl upp med plånbok och betala lite? Ja, jag sa det för mig. Får jag lite, så springer jag. Ja, men lite om man så får en tusenlapp så, ja, så ställer jag nog upp. Mm. Då har vi lite vad som gäller nu. Ja, jag menar det. Ja. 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 För jag vet inte, jag ser du har en hel del tidningsurklipp här också. Det är imponerande. Ja, 72 år och sen var ute och springa så mycket. Ja, sen sån här va? Det för ni springer 10 år för. Ja, Åstorp, det är i Skåne. Ja, det är Skåne, ja. Mm. Den fick jag, det kallade för guldplakett. Annars är det sån här då, va? Mm. Men det är för att ha 10 år för. För det blir en rätt imponerande prissamling du har fått ihop här också. Ja, alla medaljer här. Ja. När du tränar annars, för det är ju inte bara det här med loppen, vi pratar om det. Hur ser en vanlig dag som du inte ska iväg och springa? Hur gör du? Ja, för det första så har jag ju sysselsättning här, va? Ja. Där jag bor, va? Jag hugger ju min hemvid, va? Som träning. Ja, det är ju en bra kombination. Ja, visst. Ja. Och sen då äter jag en riktig frukost. Ja. Det är nog med gröt, ja. Mm. Det kör jag med. Ja, och sen då tar jag en och går långt, va? En 5-6 timmar den här årstiden. 5-6 timmar? I skogen, ja. Ja. Och sen då andra dagen då löptränar jag. Mm. Springer jag ju. Så det går var dag om man säger, va? Är det någon dag som du vilar? Nej, det gör jag sällan det. Så det jag är rörelsejämt. Mm. Ja, med någonting.
Nu då när det blir 97, har du satt upp någon lite mål? Ja, som man känner mig i dagens läge så tycker jag känner mig starkare faktiskt mot jag gjorde förra året här tiden. Det gör du. Är det lite samma lopp som du tänker sikta på? Är det SM som är ja, det stora? Ja, alltså, nu, man startar nu på inomhusarenan i Göteborg i veteran. Som de springer i meter banor. Ja, på banan inne. Ja. Jag tror att jag satsar på det man känner mig förut. Det går i slut på mars, tror jag. Det är SM det. SM inomhus, ja. Har du sprungit inomhus någon gång förut? Nej, jag har aldrig gjort det. Nej. Men så har jag fått prova det. Och det är väl inte ofta som du har sprungit på bana överhuvudtaget? Nej, va? Det stämmer att det. Jag är ingen banlöpare. Nej, men det är klart. Kan den springa så borde man kunna springa på bana också. Ja, det är många varv då på en sån här bana. Va? Ja, gäller att hålla reda på att den blir yr i huvudet. Ja, den blir yr i huvudet faktiskt. Hur långt är det man springer? Då är det, det blir inte längre än 3000 då. Nej. Ja, det blir bra många varv det. Ja. Med träningen måste du lägga om lite då inför det? Ja, det får jag inte göra. Jag får åka ner till Göteborg och träna på den banan då. Ja. Du sa att 20 000 hade du lagt ut på det springande. Ja, i år ja. Ja, i år. Ja. Totalt sett under ditt liv, på ditt idrottande? Ja, alltså det är 63 år jag idrottar nu. Det är 63 år. Ja. Ja, det är klart, det är inte 20 000 om året som du har lagt. Det är väl kanske mer nu än vad det har varit tidigare. Men ja, det är klart. Men det är andra penningvärden och sånt. Jag har alltid uppskrivit det. Jag hade urklipp för långt tillbaka när jag cyklade. Men jag har lagt ut. Mm. Det går inte, det är väldigt mycket pengar. Ja. Men det är klart att det här är ju en hobby och ett sätt att leva. Det är, ja. Du pratar precis som det ska vara. Jag säger lite överallt så. Ja. Det är bättre det här, menar jag, än till slarv med kroppen och som en del gör, dricker sprit. Och du hade fått mycket brännvin för de här pengarna, vet du. Ja, det har man fått. Ja. Men det är bättre då att springa upp dem istället, penningarna. Ja, det är det säkert. Ja. Nej, jag vill vara skötsam, jag mår ju väldigt bra av det. Ja. Man bara får vara i fred för det, eller många som är lite nobbiga och flisiga. De förstår sig inte på det. Det är det. Nej. Det finns alltid lite avundsjuka. Gör det är nog mest avundsjuka. Ja. Men jag bryr mig inte om det. För då skulle jag sluta för länge sedan. Ja. Jag kan tänka mig att det är inte många 72-åringar som har sån fysik som du har. Egentligen. Nej. Det finns ingen här i stan i alla fall. Det vet jag. Nej. Jag tänkte, ska ju, vet man, det är väl ingen som ställde upp på det där. Jag tänkte att det var roligt och uppmanar den som är min ålder och sen springer 5000 på Brovallen i dagens läge i snön. Finns det en av dem som tog det ställa upp? Ja, den som törs att utmana här. Ja, jag tror inte det finns någon. Tror du att det finns någon som är i 30, 40, 50 års ålder som skulle törs? Ja, det är knappt det. Det är knappt det. Och en som sa igår till mig att jag tror jag inte. Nej. Jag höll mig lika bra som 60-åringar här, de som löper i stan. Mm. Jag är inte 55. Har du sett någon stor skillnad på dig själv liksom, att i och med att den blir äldre? Är tiderna sämre nu än när du... Ja, så jag säger min rätt på sak så tycker jag faktiskt att jag känner mig som en 60-åring i fysiken. Men tidigare har det blivit lite sämre, det har det väl. Ja. Det har det, men det bästa jag sprang på 5000 i år är 22 minuter. På 5 och 43 på 10. Det är inte så dåligt efter åldern. Nej, verkligen inte. Det är inte. Nej. Men nu 97 i alla fall, då är det inomhus SM du pratar, men det här stora SM... Och sen blir det terräng SM. Ja. Det går ju in stenhårt för. Ja, och där går det Göteborg i år. Ja. Och där ska du vara preparerad så att det inte blir någon kramp. Ja, men att jag fick kramp, det berodde på det, förstår du, att jag smörjade mig för dåligt och så blåste det kallt. Ja. Så tog jag om mig som de brukar göra för tidigt då. Ja. Nej, jag låg för det. Det gick så lätt. Det gick lätt för jag följde med så fint. Så jag kunde ha fått gull också. Mm. Där. Men det är gött att ha en liten morot nu. Jädrar ska du få här nästa gång. Ja, jag menar det. Ja. Nej, jag känner mig väldigt fin form. Ja.
Annars med just det här att åka så långt, det kommer du också fortsätta med. Du letar liksom inte och ser om det finns lopp på närmare håll. Ja, jag försöker att det finns några lopp, men jag vill helst springa i tävlingsklass. Mm. Jag kan gå ner till, jag kan ha tävla i 50 också. Jag tycker det är roligare att springa som det där när det gäller tävling. Mm. Tävlingslopp. Ja. Jag säger ingenting att springa hem mot motionslöpar, för det är lite orättvist. Det finns många elitmän som springer i motionsklassen som inte ska vara där. Mm. Så typ Göteborgsvarvet och ja. Götajoggen och sådana här, ja, där liksom är ju helt öppna. Det kanske är 30, vi säger det är 15 bästa. Det är ju en elitlöpare, mm. syns ju på tider. Mm. Det är lite orättvist för det är som ligger på motionsnivå. Mm. Ja. Vi ska se då när det drar ihop sig till Harsprånget, om inte man kunna löst det där och sponsra det på något vis när du ställer upp. Så ska vi se hur mycket du klår mig med. Ja, du kan väl säga lite i tv om det, att jag ställer upp om det blir något. Ja, det vore väl en bra utmaning. Får vi se hur många. Vad tror du om du ställde upp i Harsprånget? På ungefär vilken plats kommer du? Ja, är jag i fin form så tror jag nog att jag ska hamna bland i 10 eller 15. Herregud. Ja. Jag tror att jag får någon som skriker på mig också på banan. Så det hejar riktigt? Ja. Ja, men det ska bli kul att se om inte det ska kunna bli. Vi önskar dig lycka till, Sven, inför 97 här och att du hänger på riktigt. Jag hoppas att det löser sig med Harsprånget. Det skulle vara roligt att se på hemmaplanen också. Så tittar du nog inte snett på mig, Kristinehamn, då? Nej. Jag gör det nu annars, för det är Söderberg där. Ja. Tack ska du ha. Ja, tack ska du ha. Mm.